Undrar vilken det var som blev kvar klar då? Ja. Måste ju ha varit... Ja, jag vet inte. Banner. What? Varför står jag alltid så långt bak i skuggan för? Jag vet inte. Man måste känna på så att den här killen vill bli bra. Det är bäst om du bara står här bak och... Opponent claimed zone A. Zone C captured. Zone B captured. Zone advantage is yours. Jävla lådbilsjörgen. Ja, yeah, classic. Classic oppai. Där var det ett par stycken. Där var några stycken där. Och jag fick en i luften. What? Den här kartan är lite svåran. Alla de här är så inne i liksom smårum. Det här är lite klurigt. Så låga ju. Varför kan man inte bara få the finishing fucking touch på dem? It's Jesus Christ, why are you dead? It's because we keep killing you. Captured. You have the advantage. Press on. Nej, döda han, tack. Varsågod. Kommer den bakom dig? Han tog självmord. Jag krivade alltså, han dog av sin egen granat. Move, I'm sleeping. Zone A lost. Ska fan jag deffa B, den verkar vara omöjlig att ta för fan. Ja, oh, men så fick han två av oss. Han fick tre! Nej! Han verkar fan vara omöjlig att deffa. Kom igen, kille, och döda. Killstila jävla bitch, asshole. Japp, japp. Oh Christ my lord, oh Christ my lord. Ta dem C istället, fucking Christ. Zone C lost. Roman dubbelkill där då. Oh, och då vart jag klar med questen. Då ska man bara döda med ability och tacka fan för det. Mm-hmm. Ja,
då tänker jag byta bort det här vapen. Varför? Jag vill inte spela med det. Och jag tänker gå tillbaks till R. Boom. Fick jag ett par vantar, vet inte varför, men de var 13-18, så de var jättedåliga. Men de hade fucking Jesus Christ, vilka stats. Zone B lost. Zone A captured. Zone advantage is yours. 5 minutes left. Sound tactics so far. Döda! Zone C lost. Zone B captured. 2 zones are yours. Jag behöver 2 stycken kills. Det får du. Det är 4 minuter kvar. Zone B lost. Nej men hur kan jag inte döda honom med... 4 stycken är på... Åh, what the shit. Zone A lost. Now you are hunted. Du hinner, kom igen! Nej! Iron Banner. Whose fighting spirit will survive the day? Show me. Laget, ja. Opponent claimed zone C. Thanks. Zone A captured. Se vad var det där för quest. Defeat Guardians in Crucible with fusion rifle or solar weapons. Okej, okay, solar weapon. Stones, Guardians, Ability, ja. Och Grenade Launcher, då kan jag få på mig en sån. Ja, blev du klar? Ja. Nice, som fan. Döda inte mig.
shit. You're pulling ahead. Zone B captured. Zone advantage is yours. Fan, det är enda gången du kan göra det är med din jävla ulti för fan. Ja, eller granaten. Ja. Zone A lost. Zone C captured. Two zones are yours. Men ja, men nu är det bra att jag dör, för jag får ju två sniperkulor varje gång jag dör, så det här är bara positivt för mig. Eller hur? Zone A captured. The flames have ignited. Let the wolves hunt. Damn, the straight. Nej, du driver mig. Nej, hur kan jag vara så... Hur kan man vara så här dålig? Han var rakt framför mig, men jag missade mig snart. Ja, jag min super. Kom med. Nu vill jag ha en stack här. Freenade över den där dörren. Why not? Hoppar vi in här med ulti. En. Nej, jag dog! Jag fick bara en. De var fucking tre där. Jag var inte så odödlig som jag trodde. Vem är det som står och skjuter på mig? Ja, han som är bakom mig. Zone C captured. Two zones are yours. Ouch. Hur kan jag fan vara så jävla dålig? Herregud, jag har fått noll ability kills. Ja, jag med reagerar på samma sak. Varför? Nej, varför? Räknas inte ulten. Men i så fall räknas nog inte granaten heller. Eller ska man göra på något speciellt? Jag måste läsa. Solar and stasis. Ja, fan. Det är därför. Ja, det är det. Jag är ju ark. Ja, men då kör jag solar, för min ulti då är ju insane. Nej, men varför? Din jävla tutte! Oppai har dödat mig 100 gånger! Opponent claimed zombie. And a confirmed cheater. Ja, oppa, jag var fint.
uppbyggnaderna är. Hoppa jag skiter han. Du tror? Det kommer. Ja men de här grabbarna kan ju den här kartan de. De springer runt mig som de jävla. The howls are quiet. Return to the fight. 3 minutes left. Lollibesleepen. Opponent claims zone C. Kommer jag behöva knivmörda den jävel, ja. Kan vi ordna. Zone A captured. Jävla uppe fucking bitch. Jävla kuksugar. Fan, så får man inte säga. Nej, det får man inte säga. Zone B captured. Zone advantage is yours. Zone B lost. If they prevail, it won't be because you let them. Keep fighting. Zone C captured. You have the advantage. Press on. Zone A lost. Zone advantage is yours. Zone B captured. Loppi, loppi, smippili, smopp. Nämen så får han mig. Jävla kabel. En minut klar, då kommer jag inte hinna få min ulti. Jo, där fick jag. Okej, where is all the pips? Jag drar till B. Jag fick han efter och då räknades det inte. Jesus. Så länge det inte är kold alltså. Eller hur? What? What? Det är en warlock ju. Ja, ja. What? Okej. Mycket, mycket starkare än du. Det vet du inte, bara för att han ser bra ut. Ja, det är sant. Varför fick jag inte 10 kills med abilities där då? Jag vet inte. Är det för mycket begärt att få några hundratals kills? The wolf's howl may be the last thing you hear. Nej, de... Ja, du skyddade mig. Ja, den borde jag. Då skyddade jag inte tillbaka. Nej, men hur ska jag göra det för? Jag sprang till mitt liv. Ja. Bitch! Ge mig lite ammo.
jävla krig på B. Zone advantage is yours. Yes. Lolle be sleeping, fuck you bitch. Got him. Du har fan 3 kill streak nu. Ja. Oh. The fires are lit. Find your prey and end them. Och jag då? Jag är ju död! Nej men din lilla tutte. Let the wolves rest. The hunt is over. Nej. Jävla Sodi, du är så otroligt dålig. Vi ska också capture fucking 30 zoner. Fast det är bara 10 mer än vad vi hade, men det man kanske tänka på. Nu har jag min ult där. Kom igen, ge mig lite peeps. Lite peeps squeaks. Nu du loggar ut, jag loggar. Nej, men jag fick inte det heller, fast att jag fick med svärdet. Men vad är svärdet, en ability? Ja, det är min ulti. Jag får ett stort eldsvärd. Där fick jag 2, ska vi se om det räknades. Jag har fått 3 ability kill. Med solar damage. Med din ulti? Ja, med ulti och granat. Okej, okay, då kanske jag inte fick final blow, jag kanske fick en assist bara. Victory? Please explain. Ja. Yeah. Nu står det någon nytt på min skärm här, jag vet det här. Victor, vad fan är det han som var task mot William som har... Eller Victor, why? Du är fucking Victor. Why Victor? Men man undrar sig, vem är mest sjuk i huvudet? Han som gör det eller jag som, ja, du som tittar på det? Ja. Du som tittar på det. Jo, jag tittade inte någon sådana grejer, men jag tittade lite på det. Det är sjukt i huvudet. Jag tittade jättemycket på Rate My Pool. Ja. Yes. Ja, det är samma kategori av trasigt huvud. Ja, det är... Säger jag inte emot. You have the advantage. Press on. Rate my pool. Eller hur? Vad sån grej så här. Ja, nu, jag fick en skitbra hemsida i det. Det är en sida där man kan rata på mitt bajs. What? Alltså folk, det kommer bilder på. Ja. Och så kan du bara rata. Ja. Jag tycker det låter som en stor källa, det. Jag tycker att det är konstigt hur mänskligheten inte har dött ut. Ja, det tycker jag då. Och vi har alla 3 zoner. Ja. Men vart är alla 3 fiender då? De spanar ju här. Okej, borta nu, så de kommer komma. Ja, där. Ja, jag tror att du har rätt. Ja, de skjuter här. Oj, han bara... Oj!
Det är folk inne till vänster också. Hjälp mig! Åh! De linade upp! Fan vad det hade varit kul att få det där. Jag heter William. William. Ligger han och sover eller? Oh ja. You have the advantage. Press on. Får han inte vara vaken när han vill? Jo, det får han. Men inte nu eller? Press on. Nej, alltså när han vill, men inte när han tror att han vill. Ja. Han får vara vaken när han vill under era öppettider om man säger. Exakt. När han vill fram till åtta. Men hallå, utklassning. Yeah. 87-26. Och jag har inte en enda bild till kill. 5 stycken legendaries. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 7. Shut the wit. Fuck my little meat. Rusted lands. Iron banner. What the fucking kråka? Oh, han har ju vapnet han. Yes. Som sagt, det är ju lite weird. Det ser ut som ett vattengevär. Det är faktiskt men det ser cool. Ändå fucking coolt. Ja, det var faktiskt ganska coolt. Who's fighting spirit will survive the day? Show me. Jag menar, så här, jag skulle ju vilja ha det. Ja, jag med. Och speciellt nu liksom den här säsongen när de bara har boostar det. Zone A captured. Opponent claimed zone B. Nej men varför? Jag undrar exakt samma sak. Fucking Morningstar, Moonbeater. Fick han oss båda? Nej, slog han oss båda? Yeah. What? Zone B captured. You have the advantage. Press on. Han är träffad hårt, han är träffad hårt, han är död. Jag no-scopar han. Det är en där ute på stranden. 2. Oh my lord. 4, 17, 13. Jag är död. Jag är faktiskt inte död, men... Jag är död. Det, vet du varför? Vet du varför inte jag skrattar om att det här kul? Att min Cola Max B är slut. Ja, det är min också. Det måste vi åtgärda omedelbart. Det måste vi. Vem förväntar sig att vinna i PvP utan Max Cola B? Pausa efter den jävla matchen, säger jag. Oh, så nära. Zone B lost. Moonbeater. Ja, han har dödat mig ett par gånger. Det låter som ett inappropriate namn, fast yeah. Att det inte är någonting inappropriate. Jo, det är det. Nej, men så kommer den till jävla kartan. Zone C captured. You have the advantage. Press on. Åh oh, herregud, allihopa stod på A! Ja, då kommer de ju komma till C nu. Undrar om de visste att jag var där. Jesus Christ. Hon biter här uppe på... Ja, men jag bryr mig. Alltså, Moonbeater är omöjlig att skjuta på. Han är ju så jävla slinky så att det är helt sjukt vad han dodgar bra. Han är ju en bättre hunter än dig om jag får... Nej. Han har ett bättre lag än jag, det är det. Ja. Så att därför ser han bättre ut, men det är egentligen inte på grund av han. Zone C captured. Zone advantage is yours. Ja, men så går jag bara in i ett kul sprut av kulor. Det är imponerande att se det där. Det är för att jag resetar mina två sniper kills man får börja med. Eller sniper kulor. Jaha, nu dör jag. Alltså vi måste ju göra det jävla Stacy shit. Den här granaten de har är ju hur jävla stark som helst. Yes.
Nej, bara säga så här, nu gör vi det, så gör vi det. Nej, inte ikväll, för vi ska göra det här. Zone A, Capturon. Zone advantage is yours. Zone C lost. Zone B captured. You have the advantage. Press on. Men vem killstilar när jag håller på? Men jag måste ju liksom skjuta dem två gånger först och sen kasta granaten för att det ska bli ett ability kill. Moonbeater, han är next level. Antingen är han amazing eller så är det ju hacks. För det är helt sjukt hur... Fast han fuskar väl inte, fast han dodgar. Han är bara duktig. Jag ska inte attackera han bara för att han har kul. Nej, eller hur? Känner jag mig som en major hater. Ja, och poppade min ulti och dog på en halv sekund. Var med flit eller? Nej, det var inte alls med flit. Another hunt will come soon. Hur kan vi leda? Det var att de bara springer runt och dödar oss och inte... Ja. Du, jag är on fucking på eld nu, ja. Jag har tagit ett ability kill den här matchen. What? Ja. På riktigt? Ja. Ja, det har inte jag. I'm calling it. Guardian, crush them. Ouch. Åh, vi står och tittar på varandra. Nej, jag har fortfarande inga ability kills, ja. Har du inte ett enda ability kill? Nej. Det var jättesvårare än vad jag trodde. Ja, det är big facts. Iron Banner. Jag tycker det är helt otroligt coolt att ditt tag är 3000. Ja, ja. Fucking amazing. Ja, det är jävligt clean. Shit, vad han var snygg idag. Jävlar, vilken clean transform han hade. Panten i mitten. Som Fat Bird. Nej, men här kan jag inte hoppa ut. Zone A captured. Hur kan jag vara så dålig? Zone B captured. Zone advantage is yours. Zone A lost. Nej, jag fick han inte med min... Holy Virgin Brick! Så kul var det inte, men det var ju ganska kul. Mother shit. Zone C captured. Zone advantage is yours. Zone B lost. Zone advantage is yours. Zone A captured. Hela vårt lag är här på B nu. What the fuck? Kommer komma zone folk A i fönstret. Ja, ja, ja. Jag gick därifrån, ja. Zone B captured. Two zones are yours. Jag är en svagis. Det är du inte, Dennis. Du är stark.
zone B lost. Jag är så jävla fucking jag är svagis. Nej. Jo, tack för att du säger så där, men jag vet att du ljuger. Zone C lost. The howl of the wolf is not the end. Be vigilant. Jag ville ändå inte leva. Zone B captured. Zone advantage is yours. Zone A lost. What the fucking holy diver? Hur? Det är fan ingen som vet det. Det här är fan inte, det är helt sant. Det är sanning. Nu har jag min super. Tror du jag kommer få ett kill? Ja, jag körde min nyss utan att få ett kill. Ja. Yeah. I'm calling it. Zone B lost. You're being hunted. Don't let your guard down. Fick bara trippel. Bullshit. Yeah. Nej, jag fick bara två. Fuck me. Undrar, fast det var tre som dog, men jag fick väl assist på en dag kanske. Jag fick en katalyst och jag fick en enchantment prism. Shit. Ja, de är ju nice de. Och jag fick katalysten till den där lilla jävla SMG:n. Ja. Huckleberry. Huckleberry Finn. Iron Banner. Actually. What, vilken jävla hjälm den där killen hade. Titan är ju lite coolare då. Jävla tutte. Show me your strength. Nej gud, kommer vill varenda unge håller käft. Nej men varför kliver jag ut i 20 kronor jävla cross här för? Varför har folk så konstiga namn i Destiny? Ja. Vad är det som händer med det här spelet? Nej, ingen som vet. Zone advantage is yours. Use it to destroy. Nej. Zone advantage is yours.
Har du spelat Patrik legit eller vad fan är det som händer? Det är ja. Ingen som riktigt vet vad han håller på med. Han är online men han kanske bara tryckte på play och sen vaknade Emma höll jag på att säga. Fan är Emma? Emma! Varför är du vaken Emmis? Saga paga. Nu dör jag. Tack för hjälpen där. Varsågod. 20 kronor, han får ju kills med sina bilder. Ja, jag tänkte precis säga samma sak! Jävla svagt lag vi har. Du kanske. Loge! Brunsås. Return to the fight. Brunsås. Vad sa du? Han bara sprang ja, rakt mot det. Ja, slog han i ansiktet. Men... Oj, det var så himla många på A, synd att jag inte kunde döda dem. Oh shit, alla kommer från A mot B. Japp, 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 roger. Vi har två killar som bara avlivade varenda en, jag fick inte ens vara med. Jag såg dem inte ens, ja. Tack. Zone advantage is yours. Libier! Nu får jag snart min ulti, så kan jag gå och dö. Nu har jag min ulti. Nu kan jag få inga kills igen! Woo, vad kul! Vet du vart de är? Ja, på C är det 3 stycken. Inte nu, de är. Då går jag till A, för de kommer komma till A. Jag fick inte en endaste kill! Men varför? Om det är någon tröst så fick i alla fall jag ett. Jag har 2 ability kills på typ... Det här är 5:e matchen tror jag. Det är den lättaste questen. Ja. Nej! Nej! Det är ju den lättare av questerna. Ja, det är vad de vill att man ska tro. Jag behöver 5 stycken igen. Ja, oj shit. Det kommer ju ta så jävla lång tid. Ja, det kommer det. The flames have gone cold. Keep the pressure on. It's almost over. Du dödar mig inte i luften. 20 kronor är en bättre warlock än mig, det är bekräftat. Ja, det har jag förstått. De är så snabba. Yep. Victory? What? Please explain this. Jag vann. Åh herre, en till enchantment prism. Men Kay, kan du kanske ta och tona ner lite grann på enchantment prism? Det är det actually inget problem att det tar tid. Är det fredag? Nej.
What? Så där cool ser inte du ut, eller? Jag har den där hjälmen, men den är ju fucking ugly as fuck. The match has begun. Ja, börjar vi dö igen då? Ja, men det här fixar vi. Jag dog. First blood. Harkel snarkel alltså. Harkel snarkel klappele grus. Ja, men det här är jävligt kul spel faktiskt. Jag börjar trycka inte det. Ja. Hit my dick. Åh, vi slog ihjäl varandra! Edicus... Sulsurander. Du har inte lyssnat klart på dem? Jo. Har du lyssnat klart på allihopa? Sanningens värld, ja. Ja, fan. Hur slutar det då? Jag kommer inte ens ihåg för det var så länge sedan, men Obaral, ett stort jävla Battlefield. Nej, Yagang är ju sista. Ja, det har jag lyssnat. Jag har inte lyssnat, men jag tror väl att Gabriel kom med en Callan efteråt, det har jag inte. Ja, det har kommit massa Richard and Callan stories har fått när de lever i Folkets palats. Så. Sånt håller jag. Men jag har för mig, vi pratade om det förr och du har inte lyssnat klart. För att det är ju det sämsta bokslutet i hela universum. Men jag vill inte spoila utifall. Mm, men du kan så få spoila. För det är ju superkrig mot Yagang och hans Imperial Order. Ja. Och vi har förlorat. All the good guys har förlorat. Han har tagit över hela världen typ. Och så... Men Rickard Rahl listar ju ut hur man öppnar de där skrinen. Orders, vad fan heter de? Kommer inte ihåg vad de heter. Ja. För sanningens värld är ju nyckeln till att öppna dem. Och så gör han ett parallellt universum och så skickar han över hela Yagangs armé där och så är det beslut. Ja. Sånt otroligt dåligt jävla slut. Ja, det är lite konstigt. Och det hade inte du läst. Det har jag nog läst. Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Do you ever smell? Jag kommer inte få ability kills. Inte jag heller, absolut inte. Det är ju den lättare questen. Varför är det svårt? För att det är 70 minuter cooldown på abilitiesarna. Ja, men kör med någon jävla exotic då, så du får mer. Ja, så klart. Annars är det torsdag. Nej, det är torsdag, men jävla tunte. Vad skulle jag säga? Det finns ju säkert någon... Ja, Monte Carlo till exempel tar ju ner cooldown på ditt melee-slag. Finns det ingen? Och du hade ju något så du får två granater. Jag vill ju köra med. Ja, det är sånt. Den kör jag inte med. Nej, men gör det då. Kan titta i banken om vi har något efter det här. Kommer inte behöva någon mer efter den här. Don't get cocky, kid. Det kommer jag definitivt att behöva. Ja. Ursäkta. Hade varit amazing. Nej. Varför springer han in och slår mig? Han vet att jag är dålig. Ja, tack. Varsågod. Nu har jag min ulti. Kolla nu när jag inte kan få några mer kills. Får jag ett kill så är jag nöjd. Det vill jag att du ska veta. Ja, jag vet. Flames have gone cold.
Like a plastic bag. 5 minutes left. Sound tactics so far. Zone advantage is yours. Fick inte ett enda kill. Zone advantage is yours. Nej, jag byter till stasis och testar det. Don't let up till it's over. Ja, hur ska man vinna? Big boy swing it by. Känns inte som det. Nej. Tack för hjälpen. Varsågod. Vilken jävla klenis. You have the advantage. Press on. Super clean. Jävlar vad clean. Här. Oh jävlar vad jag fick loot. Ja, jag med. Jag fick ett exotic weapon och en enchantment prism. Typ 4 blå och 3 legendaries. What? Jag har fått en enchantment prism för varenda match då. Ja, det har jag, ser du. Och jag fick en hand cannon. Det är ju bra, för nu är ju de OP. Hoppas den här är bra. Åh, men den var ju snygg. Heter den Crimson? Du, den var snygg. Kan du se den här? Jag tar på mig den. Inspekta mig. Då ska jag inspekta. Ja, den heter ju Crimson. Det var... Ja, vadå? Jag tror den borde ju så förvara. Om jag säger så här, heter den Crimson? Och den heter Crimson. Då borde det kunna kopplas att då kanske jag visste vad det var för något. Jaha, men hur ska jag veta att du vet vad det här är? Bara för att... jag förstår inte ens vad du säger. Jag förstår inte ens vad du menar. Min hjärna har gått sönder. Men den skjuter 3 bursts. Ja, det gillar jag inte. Men Nej. Den kanske blir amazing med Catalyst.